Jag ska berätta om Karlskoga konsertförening. Åh, lyssna. Beethoven. Man måste gå tillbaka till 1941. 1941 så bildades i Karlskoga Karlskoga musiksällskap som skulle anordna konserter och stödja musiklivet. Man startade också Karlskoga orkestersällskap som skulle samla amatörmusiker i en ensemble. Man samarbetade naturligtvis väldigt mycket och 21 augusti 1945 så slås man samman och bildar Karlskoga konsertförening. När vi kommer fram till 1990-tal så händer mycket. Man har tagit sig an ett jätteprojekt. Chess, ni vet, Björn och Bennys musikal Chess. Och man kör en Chess i concert. Ja, bland annat med Tommy Körberg. Och det här blev en enorm succé. Man fyllde Nobelhallen här i Karlskoga 2 gånger. Det är ni. Nu när vi lyssnar på Beethoven ska ni veta att det är alltså 75 år sedan som konsertföreningen bildades. Och jag kan bara se, 75 år till. Vad ska det bli? Vart ska vi komma? Jazz, världsfolkmusik och musik för barn och unga. Det är någonting det.